uppe till en ny video. Idag ska jag hämta Albin i andra våningen. Sätter vi igång. Här kommer jag. Hej då, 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 hej då. Plan 1. Där kommer han. Jag tittar in. Jag tittar in. Ja. Ja. Ja, vad bra. Tycker du om det? Ja. Ja, det tror jag. Jag har kollat, glöm inte att prenumerera, kommentera och gilla och tumma upp så missar ni alla nästa video. Ha det bra, hej då!